mina damer och herrar och hjärtligt välkomna tillbaka till kanalen. Idag är det lite mörkt och ruggigt i kameran som ni kan se. Och det beror på att det idag är Halloween och vi ska spela lite spökspel så att säga. Vi ska spela ett spel som heter Gast. Ursprungligen hade jag inte riktigt någon aning om vad vi skulle spela idag. För att, som jag nämnde för några videos sen, så gick då... min dotter gick lite sönder, men en av hårdiskarna blev korrupt. Men, och det var på den hårdisken jag hade alla Steam-spel. Så ni vet känslan va? När man har kommit långt på något. Och sen helt precis så måste man börja om igen. Det var ungefär den känslan jag fick. Jag pallade inte hålla på och sätta upp Steam igen och hålla på och greja. Så istället hittar jag ett gammalt PC-spel som heter Gast. Och det ska vi köra. Okej, jag ska bara kolla här så att... ja, ni missade ni Libben & Böcker-loggan. Det var synd. Men det här är då ett... kan ta lite mindre. Det här är då ett spel från Levande Böcker. Som då utvecklades av... vad heter de? Vad fan heter de nu? Idol FX. Och de ligger då bakom spel som Loophole, Grumpa. Och jag har för mig att de också var med och gjorde Rummel och Rabalder i Snarkofagens skugga. Jag ska bara ta en snabb koll här på svensk mediedatabas så att jag inte ljuger. Oh, just det, de gjorde den Idol. Bara googla. Ofagens skugga. Ja, jag vet inte riktigt. Jag tror att de var med och gjorde det. Hur som helst. Jag vet inte riktigt om den här videon kommer komma upp. För jag vet inte vad det här är för spel. Kanske är det asvårt att förstå sig på. Eller asvårt att spela. För jag har aldrig spelat det här. Det enda erfarenheten jag har av det här spelet är att jag minns. Det fanns en YouTuber som hette, vad heter han? Nu uttalar jag det här säkert helt åt skogen, men jag tror han hette Polygonprettot. Jag är inte säker. Hallå ni i sin kanal. Men jag har för mig att han gjorde en recension och då hörde jag talas om det här spelet. Men jag minns typ ingenting från den recensionen för den är borta. Men det var inte så positivt. Men nu kör vi. Hoppas ljudet är okej nu, för det har stöpt till nedspel. Långt, långt bort väntar ett gammalt nöjesfält på dig. Där skratten har tystnat, karusellerna slutat snurra. Välkommen till din mörkaste mardröm! Åh oh, jävlar, det måste vara läskigt. Något. På toppen av en kulle ligger ett hemsökt hus. Ett förtrollat klocktorn. Klockans uråldriga maskineri är hjärtat som sprider skratt i nöjesfältet. Den hänsynslösa clownen Belzeblob har brutit sig in i klocktornet och stoppat maskineriet och förvandlat nöjesfältet till en mörk spegelbild av sitt forna jag. Ett ondskefullt imperium endast för de ondaste av onda och hans handlangare. Det är upp till dig att ställa allt till rätta. Du är Gast, det lilla spöket. Det jag tror det var Kasper som var det lilla spöket. När du återvänder till parken och ska vara borta en dag så upptäcker du att klockan har stannat och parken förvandlats till en mardröm. Du måste starta klockan och skratten att återvända. Clownen har tagit med sina ondskefulla hantlangare till parken. Jag är här för att ge dig kalla kårar. Och mina vänner ska skrämma dig till tårar. Jag kanske har... jag är allergisk mot klamp. Nej, jag skojar bara. Men jag måste säga att han är lite äckligt animerad. Det får man ändå medge.
Det är lite samma med greven. När man blir vuxen så är han inte listig så, men han är väldigt äcklig. Men har fått en av clowns medhjälpare att försvinna, belönas du med en magisk stjärna. När du har samlat tillräckligt många stjärnor ska du ta den sista åkturen och till slut möta clownen. Något säger mig att jag inte kommer möta clownen i det här avsnittet. Men man vet aldrig att det är asligt. Har du vad som krävs för att ta dig ur den här mardrömmen? Bevisa det! Han ser mer ut som en skelett än ett spöke. Ja, är vi igång? Så, kommer det vara några jumpscares? Vad fan är jag? Aha, där är jag. Jävlar! Jag har gått vilse! Kan du hjälpa mig att hitta hem? Eller kanske en ny plats att bo på? Något lurvigt och varmt med fyra ben? Snälla, bli inte sen! Vad fan är det där? Det är lite kusig stämningen då på min medie. Jag har ingen aning om vad det är tänkt att man ska göra här. Kan man gå in här? Vad är det här? Pumpa. Köttätande växt ser ut som. Är det äpple? Hittills fattar jag noll. Men det kanske kommer, Snygga bakgrunden måste jag få säga, väldigt snygga. Väldigt stämningsfull. Jag gillar också bakgrunds. Men jag måste säga att, va? Att det är lite svårt att se. Jag tyckte det blev en hand. Innebär det att man kan göra något där, va? Ja. På det viset är det en vägbeskrivning. Han följer min muspekare. Vad är det där som vad fan är det där man kan trycka på i det här spelet? Massa vägskyltar. Jag har ingen aning om vart vi är på jävlar. Det är ju Göran, för fan! Åh, jag är så törstig! Ge mig något att dricka! Sluta upp och kicklas! Det ger mig hicka! Och glöm inte att jag är din gäst! Så rappa på, ge mig fat med mat! Det är fest! Ett körsbär. Ett körsbär! Vad hände? Mer mat! Vad fan var det han åt? Var det den här saken som hängde efter mig här käka? Eller just det, skylten glänste också förut. Jag är också vägskylt. Alltså som sagt, det är ju oj, det var ett äpple. Det är som sagt lite kusigt. Kan man gå ner här? Varför blir jag ljus helt plötsligt? Vad är det för brud?
En punkbrud. Trasiga vingar. Kan jag inte flyga? Jag blir lycklig om det ger mig nya. Uppvakta mig med smycken eller blomster. Så är det hon som pratar? Ep på monster. Men passa på så jag inte blir skraj. För när jag skriker går allt glaspaj. Med trasiga vingar. Kan jag inte flyga? Jag blir lycklig om det ger mig nya. Så det här är ett sånt här fetch quest-spel. Man ska ge saker till olika figurer och sen så ger de de grejerna till slut, så kommer man till slut på sen. Men frågan är då, vad finns alla ja, grejerna man ska ge? Jaha, då kommer man tillbaka till den köttätande växten. Men vad är det här? Slam. Ett par lopp. Vingar. Va? Ett körsbär. Mer mat! Kan du äta slämmet, eller? Släm. Ett par loppvingar. Jävla flugjävel. Vad var det för något? Jag fattar nada. Jag har gått folk, det blir så här när man spelar spel som man aldrig har kört förut. Man kan inte gå ner där. Nähe. Ja, just det är den. Jag vet inte om ni håller med. Men jag tycker inte att de här jumpscarerna är så effektiva. Men ni får gärna kommentera om ni tycker annorlunda. Ni kanske är vid skitskrejer, vad fan vet jag. Vad har vi där? Är det... Vad har vi här då? Kan man plocka upp den här? En mask. Vad ska jag med en mask till? Det kan man undra sig. Utan en själ är min kropp ett tomt hål. Utan syfte eller mål. Repet som binder mina fötter och händer kan bara förstöras av skarpa tänder. Och kom ihåg att jag är gjord av hö. Eld betyder död. Okej, jag tror jag fattar lite i alla fall. Det är meningen att man ska hjälpa. Då kan man gå. Kan man gå hit? Och man ska samla på de stjärnorna. Har jag också fattat. Ett frö. Ett frö. Som sagt, jag måste säga att det ser asnyggt ut. Det ser jättenice. Men jag vet inte. Lite förvirrande är det.
kan spara. Jag vet inte fan hur, om... Kvist. Meningen att du skulle göra det där, eller är det... Ja, hur långt vi spelat in... Eller failar jag? Flattemus! Jag dricker gärna blod från folk med kropp och mod. Vitlök, det är pest. Hjälp mig hitta en fest. En blänkande smaragd. En blänkande smaragd. Jag dricker gärna blod från folk med kropp och mod. Vitlök, det är pest. Hjälp mig hitta en fest. Slem. Jag dricker gärna blod från folk med kropp och mod. Vitlök, det är pest. Hjälp mig hitta en fest. Innan jag har fått mat. Okej, fuck you då.
Jag dricker gärna blod från folk med kropp och mod. Vitlök, det är pest. Hjälp mig hitta en fest. Nu har jag varit. Vad är det med fönstret? Jag ber om ursäkt, jag har... Det är så att jag använder Escargot, som då är en... Vad skulle du kunna säga att det är... Kommer ni ihåg MSN? De har helt enkelt tagit tillbaka MSN genom att göra en egen server. Kan man gå ner i vattnet och bada lite? En blänkande smarra. Två stjärnor! Kan man gå in här nu? Åker man piss? Vad är det här för något? Vad fan är jag nu? Åh fan, har du fastnat? Man ska nog hitta något och så ska man gå tillbaka dit. Visst tänker jag. Vad som blinkar där? Fan vad nice vattnet ser ut här nu, måste jag säga. Det ser väldigt... Det är ett väldigt snyggt spel. Ja, det är hon. Ett par loppvingar. Ja,
Jaha, det var det. Nu har jag 3 stjärnor. Nu skulle jag alltså kunna gå och ta the final boss. Men... Jag är så törstig. Ge mig något att dricka. Sluta upp och kicklas. Ge mig ett frö. Glöm inte att jag är din gäst. En torr kvist. Så rappa på, ge mig fat med mat. Det är fest. Ett frö. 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 Är det vägskylten? En torr kvist. En blänkande nyckel. Jag undrar om den inte kanske går till dörren här borta. Grinden är förseglad. Grinden är förseglad. Grinden är förseglad. En blänkande nyckel. Grinden är förseglad. Grinden är förseglad. Här har vi inte varit så vi tar och går hit tycker jag. Träffades jag? Är vi på Greveholm nu helt plötsligt? Kan man gå ut? Vad händer? Är jag här igen? Fan.
Jag är hungrig, så ge mig mat. Jag gillar frön och pumpor, små maskar och en och annan loppa. Jag är också en liten tjuv som stjäl sånt som blänker. En mask. Jag hör vad du tänker. De finns i mitt bo på taket. Där finner de ro. Jag ser att du har något som glimmar. Jag hänger med i några timmar. En torr kvist. En torr kvist. En torr kvist. En torr kvist. En brinnande kvist. Är det Michelin-gubben? Jag är blott en glasburk. Min kropp ska bli mitt hem. Låt mig få en blänkande nyckel. Snälla, lossa mina bojor. Lämna mig inte här. En brinnande kvist. En brinnande kvist. En brinnande kvist. Vart tar jag skatten? En brinnande kvist. Om inte en brinnande kvist. Adjö. Brinnande kvist. Ett par fjädrar. Låt mig följa med dig. Ett par fjädrar. Snälla, lossa mina bojor. Lämna mig inte här. En brinnande kvist. Mörkernojor. En brinnande kvist. Jag är blott en vilsen själ. En kropp ska bli mitt hem. Låt mig följa ett par fjädrar. Snälla, lossa mina bojor. Lämna mig inte här med mina mörkernojor. En glasburk. Du måste tyvärr. Jag kommer inte ihåg vägen dock. Men det måste ha varit någon av de här fyra avtagsvägarna. Nej, tack. Glasburk. En glasburk. En burk med vatten. Ja, nu ska vi ge det till han som är törstig. Men var är han? Nej, det var inte här. Det här är stupet. Ja, det var dit. Nu provar vi dit upp istället.
Ja, då var man tillbaka här, ja. Det var därifrån jag kom, va? Eller hur? Ja, därifrån kom jag. Har du varit här? Då har vi säkert varit. Eller har vi det? Nej, nu är jag på fel väg. Var det där hon stod? Hon är där med vingarna. Här har vi honom. En burk med vatten. Jag är så mätt att jag måste ta en tupp nu. Glasburk. Nice utväg. Spara är bra. Det är den här karusellen. Jag dricker gärna blod från folk med kropp och mod. Vitlök, det är pest. Hjälp mig hitta en fest. Let me hit them fast! En glas. En burk med vatten. Vänta, där kan man behöva vatten.
Man kan åka ner här igen. Jaha, vad händer nu? Ja, vi har fastnat här igen, vad gött. Thank you.
Men vi kanske ska försöka ta oss till... Hallå. Vänta lite. Nästan lite mysterier på Gråholm-feeling. Fan, jag kanske skulle ha spelat mysterier på Gråholm nu ändå. Ja, faktiskt. Men jävlar. Tillbaka dit. Va? Länk
Jag hör vad du tänker. De finns i mitt bo på taket. Där finner de ro. En glänkande nyckel. Kunde de inte hugga ihjäl den där korpjäveln istället? Svart ros. En blänkande nyckel. Här tar jag skatten, tror jag. Jävlar, en snygg kamera. Vad är hela... Snygg tavla. Jag hör min magen rå. Jag vill bara bli smek och en full matskål. Ut i bredden är en medrotta, flaxande fågel eller en fiskar. Det är allt jag begär för att du ska slippa sig här. Jag pallar nog inte att köra vidare. Jag ska kolla min. Den Stefan Ljungqvist? Nej, det tror jag inte. Jasså. Ja. Så det var alltså Gast. Och detta då var nog min Halloween-special 2021. Ett ganska okej spel. Väldigt fina miljöer. Sen vet jag inte om det var dåliga jumpscares rent allmänt, eller om det bara var jag som inte blev rädd. Men ganska kul spel. Lite förvirrande. Men ja. Så vi ses väl igen på fredag, kan jag tänka mig. Fredag den 5 november 2021.
Eller gör vi det? För jag har funderat på att göra... Det finns ju många spel som inte kan bli någon så här stor video. Som jag var i fel. Typ till exempel spel man fick i flingpaket. Eller i McDonald's till exempel. Eller... Och sådana grejer. Och de skulle jag gärna vilja utforska i en egen liten serie. Så jag kanske släpper ut lite. Vi får se om jag... Ja, om jag gör det. Men det här var då min lilla Halloween-special. Om inte annat så ses vi på fredag. Och då ska vi spela ett nytt spel. Vilket det blir då har jag inte bestämt än. Men vi ses då. Hej.